Uppstickarna i den kriminella MC-världen blir fler. Men ett fredsavtal mellan Hells Angels och Bandidos hindrar de nya klubbarna från att etablera sig på västkusten och i Sverige. Enligt polisen och gängforskaren Amir Rostami. Han menar att våldet som förekommit i MC-världen på senare tid riktats mot andra klubbar. Och det här är några av gängen som utmanar Hells Angels och Bandidos.